Ja, en av de intressantaste figurerna under Stora leverantörsdagen, det var Leif Östling, Scania-chefen som framträdde. Och han talade mycket om processerna på Scania och han talade om en förändrad roll för industrins underleverantörer. Vad går den ut på, Bosse? De blir färre, men de blir regelbundet större, får större åtaganden och måste alltså jobba och leva under samma premisser som biltillverkarna gör. Vi ska lyssna på vad han säger om den saken. Vad vi gör är ju att vi lägger gradvis ut mer och mer av vårt förädlingsvärde till underleverantörer. Det är ju har ju varit en gradvis process de senaste 15 åren här. Det var väldigt stabilt vårt förädlingsvärde under hela 70-80-talet låg det på ungefär 50%. Nu ligger det på 30%, men det är ju då gradvis har vi skjutit ut mer och mer till leverantörer. Och då får man ju också en högre grad av specialisering. Vad vi kan och vad de kan deras skalfördelar och våra skalfördelar. Koncentrationen av enheter som ni har genomfört, ni har ju sparat en del pengar, säger. Vad har det inneburit för underleverantörerna? Ja, det har inneburit mer jobb för underleverantörerna. De har fått en större del av vårt förädlingsvärde. Så att hela den här koncentrationsprocessen som vi är inne i och jag tror man ser det i väldigt många verkstadsindustrier att man lägger ut mer och mer i partnerskap med ett antal leverantörer.